Jag skulle vilja fråga dig om du kan berätta om platsen som du bor på och vad den betyder för dig. Jag gråta. Jag vill inte få ge bort något heller, utan det är, det här. Samhälle. Jag har inte bott där så länge. And home. I mean, you say the place I live now. Ja. Men då är vi 16-18 man runt bordet, eller ute som nu när det blir sommar. Det är fri och... Det var ju det här att man ska hitta vänner. Det är inte bara att göra saker utan också att få vänner. För att nu är jag jag har flyttat hit utan att känna någon. Det ska jag inte göra om igen. Det är hus, det är väggar, golv. Jag skulle vilja fråga dig om du kan berätta om